God morgon! Välkommen till en ny vlogg. Jag tror i alla fall att det här är början av en ny vlogg idag. Och idag är det torsdag. Och imorgon åker vi hem. Ja, tyvärr. Imorgon kväll åker vi hem. Så att det är lång tid kvar. Idag ska vi på vårt sista lilla äventyr. Och vi ska till regnskogen. Klockan är typ 8 på morgonen här. 6 efter 8. Och vi ska till regnskogen, titta på apor, titta på naturen. Och på eftermiddagen ska vi... jag tror att det heter Mamma Zanzibar. Det är typ som ett hantverk för... Eller vi får se hur de gör autentiska hantverk på Zanzibar då, kvinnor som gör det. Ni kommer få följa med, behöver inte tjata mer om det. Vi tror också att vi kommer få samma guide som vi hade i vlogg typ 1 eller 2. Nej, 2 borde det bli. Där vi hade Kibo på Spice Plantation och så. Våran tubeguide frågade om vi ville ha samma guide. Och det sa vi... att vi ville. Gud vad dåligt ljus det blir när man går så här. Min kamera hänger inte alls med. Men det blir jättebra. Nu ska vi äta frukost. Fredrik ska också skriva lite med sina... de han dök med, för han ska gå och betala sitt sista dyk. Sen så ska vi åka. Vi var och lämnade pengarna på dykgrejen lite snabbt. Och nu sitter vi och äter frukost. Jag tog bara massa vattenmelon och lite bröd idag. Jag känner mig noll inspirerad när jag är så här trött. Alltså jag har så ont. Jag har så himla ont i min rygg, alltså jag har stora blåmärken bak. Om jag kommer ihåg det ikväll så ska jag be Fredrik att filma det så att ni får se det. Men jag trodde först att det bara var min bränna. Sen när jag tittade så var jag helt så här lila. Så är det, men nu ska vi äta. Nu har vi kommit fram till första. Det här är alltså då en liten by som vi är i. Side by side, tourist hotels and residential houses. Maybe you would ask yourself why this place is empty. Do you know why? No. Tell this us. This is a graveyard. Oh. All these are graveyards. De har visat oss nu då hur man tar fram de här fibrerna. Och det här är alltså från kokosnötter. Kokosnötter, eller? Och de visar hur man gör saker. After the process we have seen there, are number taken and dried in the sun. So that they become stiff, dry. After becoming stiff dry, they are then letting... This is already dry. Yes. So this can now be twisted to prepare ropes. Det här är alltså allting som de tillverkar. Du ser här att hon sitter och flätar själva banden. Och sen flätar de väskan. Och jag har köpt den här till min äldsta syster. Hon älskar sånt här. Som är färgglatt och lite abstrakt och så. Så den köpte vi. Så den ska de gå och lägga bilen åt mig. Och de vill ha $7 för den. Vi gav 10 ändå. De är så himla fina verkligen. Nu går vi då i en av byarna. Nu kommer inte jag ihåg namnet exakt, men om jag får tag i det och skriver upp det någonstans så ska jag fälla in det här då. Men vi har varit i 2 olika byar och det här är då en annan by. Och där hade de jättefantastiskt flätkonst då, det som jag köpte. Men där ser ni också det lite hur folk bor. Det här är ju vad ska man säga en autentisk by.
Med andra ord, alltså det är så här de lever. Och det är ju inte superlyxigt, men jag har aldrig träffat ett gladare och mer, vad ska man säga, positivt folk, nej. Alltså det är verkligen, här är man glad för allting man har. Och det ger en perspektiv på saker, verkligen. Så himla fint. Alltså, människorna är så otroligt fina. Så det finns inte. Seaweed. All very dried in the sun. And it's still dry. This can be pulled using machine. Mm-hmm. And we get flower of algae or seaweed. Jag stod där precis där han står nu och den bara kom och knuffade mig på rumpan. Vad du går i vägen. He's friendly. Yes, very friendly. Nu är vi vid en restaurang som heter The Rock. Och det här är tydligen en väldigt, väldigt populär ställe att gå till. Det är väldigt liknande det vi var på igår. Men vårat var ju fantastiskt igår. Men alltså kolla den här utsikten alltså. Den är helt galen. Det är ju verkligen liksom, när det är högvatten så är det vatten hela vägen in. Man får åka som en liten typ kanot för att komma ut. Men nu är det ju lågvatten då. Så då är det, behövs det inte, då kan man gå ut. Vi ska inte äta här, vi ska äta vid en annan restaurang. Men alltså det är så fint, wow. De har så mycket fin konst. Men alltså vi kan ju inte få hem den här liksom. Men den är så vacker, alltså den där hade jag kunnat ta hemma. Så himla fin. Nu har vi stannat för vi ska äta en mat som de har fixat. Här är de massor, gud så gött. For not enough, you come back again. You do it like this. Great. For what? Nu har de gjort en jättemycket god mat också. Jag ska ta lite och ska jag berätta. Eller ett annat så vet jag typ inte så mycket om vad det är. Det är mycket ris, det är lite gryta, sallad, bröd. Riktigt bra. African food. Okej, så det här är min tallrik då. Fredrik kan få hjälpa mig att översätta lite. Det är vattenmelon som ni ser. Spinat, eller hur? Spinat. Kött, vad kan det varit? Get? Nej. Oklart. Kanske fisk. Nej, det är utom kött. Och sen är det smaksatta riset, vanligt ris, grönsaker, vegetable stew skulle jag säga. Lite olika brödgrejer och något friterat. Lite oklart vad. Det blir jättegott. Sick people also don't fast. And some people nowadays don't want to fast. On day of... You cook also? Yes. Vi köpte här så vävar de, eller vad heter det? Fredrik? De väver två, så jag köpte två stycken tyger som är typ som sjalar. Och den här är så mycket, alltså du skulle ha sett så mycket kärlek som gick in på de här. Och de står utanför i stora baljor och färger och trycker de här. Alltså det, efter att de har vävt dem helt enkelt. Så himla fina, so happy. Vi köpte två för $20. Vilket är fantastiskt bra pris. Nu har vi kommit fram till Yosani National Park Zanzibar. Och här står en massa skyltar. Jag kan berätta för övrigt att maten var helt vansinnigt god. Och här är då regler. Jag tyckte det var så roligt. If the monkeys invite a interaction, do not return the invitation. Very nice. Nu är vi alltså i... Jag tror att man uttalar Yosani. Jag ska gå på toa tänkte jag. Det här är en liten toalett. Det här är alltså Yosani Rainforest. Som är regnskogen här. Vi ska se apor. Det ska bli så intressant. Men nu, här finns det riktiga toaletter. Gött, nu ska jag kissa. Alltså lägg av. Kolla, och här är det liksom, det är fuktigt i luften. Men det är någon annan typ av väldigt fräsch luft, eller hur Fredrik? Ja, det är en helt annan värme. Helt annan värme och helt annan allting. Alltså, gud. When something fall over, cannot be taken away. The left, on the spot, to decompose and become manure for other living creatures. Naharisha natapika. Naitaka yokazi lakini siwezi. They are so cute! Kolla aporna! Det är de svarta. Det är de svarta, ja. Åh! Oh. Kolla! De har barn! Kolla!
De har små bebisar. Så cute. Kolla. Det sitter flera stycken här. Där kom mamman också, ja. Och äter. Och så söt. Jag har gått in i ett annat parti med skog för att vi ska se den här röda apan då, eller den som är inhemsk för Zanzibar, som bara finns här. Så vi går och vi letar. Vi har sett hur många av den här svarta sorten som helst. Och det är den lite busigare sorten. Som äter lite allting och är väldigt, alltså otroligt söta. Och de är så här, de bryr sig inte om. Men jag var helt amazed. Och nu letar vi efter red. Vi går. De är så bestämda att vi ska få se en sån här red Maggie. Så vi letar vidare. På fler hela tiden. Men fakta huvudet. Nu har vi åkt bilen bara kanske 5 minuter eller så. Och lite där. Och här är då... Vad heter det på svenska? Mangroves? Mangroves? Mangroves. Ja. Men det är i alla fall någonting tydligen skitcoolt. Ni ska få se alldeles strax. Men och sen ska vi åka tillbaka och titta mer efter aporna när vi har varit här borta. Men det är väl någonting med antar med tidvattnet och så. Som vi måste vara här inom en viss tid. Eller? Ja. Tourism. Sure. Ja, de frågar också alla guider och allting vi träffar hela tiden. Har ni sett dem? För de är så måna om att vi ska få se de här. Säg vad de heter, Fredrik. Red Columbus. Nej. Jo. Aporna. Ja. Är det så de säger det? Ja. Det tror jag inte. Det är så vackert, kolla. Det är som ett, vad ska man säga, Fredrik? Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Det här är väl dem? Ja. Eller? Ja. Jag kan inte ens säga. Mangroves. Och du ser rötterna, kolla hur det ligger. Alltså jag kan inte säga nog om hur vackert det är på den här ön. Vart vi än går, vart de än tar med oss, så är allting så otroligt vackert. Och det här var ju så fint gjort med en, ska man säga, ett trädäck. Som man hela tiden kan gå på. Helt fantastiskt. Och som sagt, ibland går då vattnet över ungefär en meter. Sa du vad, Fredrik? Ja, en meter. En meter upp då. Nu är det liksom rätt torrt. Som ni ser är det ju inget vatten här vid träden. Utan, ja. Och här har de i den här delen utav Zanzibar. Eller om du var på hela Zanzibar. Jag tror att det fanns 10 stycken sorters av de här träden på Zanzibar. Men det finns 3 stycken här. White, black och red. Otroligt coolt alltså. Och så är det jättesmå söta krabbor längst ner som plockar upp allt skräp. De har hittat många nu. Så nu ska... Vi har hittat det nu. Vi stannade bilen för att de såg flera stycken. Kolla där. Yes. Wow. Oh, they are so cute. Wow. Mm-hmm. Oh, you'll enjoy it. They are so big. Get close. And the little one. Hello, den bara gick förbi. Den gick mot mitt ben. Kolla dem jätte. So here smells. I'm eating from them. I can't. They give a very strong smell. What do you do? Kolla, här sitter de och äter bara. Och slänger sig. Det var en liten... Gud, vad gulliga de är. De är ju inte alls rädda för oss. Och de bryr sig inte om oss överhuvudtaget. Här har alla bara hoppat över nu. Kolla den här lilla som sitter här. De hoppar för fullt. Kolla! Åh oh, gud! Det här är så coolt. Alltså de är inte rädda för oss överhuvudtaget. Eller hur, Fredrik? Nej. De bara bryr sig inte. Så länge man inte bryr sig om dem liksom. Där kommer en svart också, eller? Ja, och det är en svart där uppe tillsammans med den röda. Som sitter där. Åh oh, wow, jag är så glad nu. Kolla!
Kolla på, kolla vad långa svansarna är på dem. Det är helt fantastiskt. Alltså jag älskade safarit. Det var något av det bästa vi har varit på. Men det här är helt otroligt. Vi står alltså bara här vid vägen. Ingenting konstigt. Det är bara en liten landsväg. Och vi skulle bara köra förbi här tillbaka från träden. Och här bara sitter de. Och de bara bryr sig inte om oss. De bara gosar, hoppar, äter. Och de är så fina. Och här är det både de svarta då. Som finns i hela Tanzania. Därför står de och fotar. Och sen finns det ju då den röda som bara finns här. På, i Zanzibar. Did it jump from there over there? Oh wow! Nu är vi tillbaka på hotellet. Där borta åker de. Alltså det var verkligen en jättebra dag. Vi pratade inte om det så mycket. Jag vill inte prata om det när de var där. Men även om inte de förstår svenska så känns det inte passande. Men Kibo som var våran guide. Som... vi hade också på Spice Plantation och när vi var i Stone Town som vi absolut älskade, fantastisk guide som vi, han, hela det här grejen är ju bokat via TUI liksom, det ingår inte i våra resor utan vi betalar separat men det är ändå bokat via dem. Han var magsjuk, nej han hade ätit någonting dåligt. Ja. Och det var inte så, hade han varit magsjuk så hade han inte såklart följt med. Men han mådde jättedåligt så han var en riktig trooper idag. Och sen hade han typ som en, jag vet inte vad man kallar det, praktikant. Ja. Ja, någon som lärde sig i alla fall att bli en guide för TUI då, eller fishermans. Men han pluggade ju på universitetet i turism, ja precis. Och han var jättetrevlig, ja. Verkligen. Och chauffören var också jättetrevlig. Och jag håller alla våra små skatter här som vi har köpt. Nu ska vi snabbt byta om. Först ska vi hämta upp våra nycklar för den har vi lämnat in när vi åker ifrån resorten. Och sen ska vi åka gå och bada, eller hur? Ja. Åka och bada. Gå och bada. Nu har vi svept varsitt glas läsk och nu ska vi gå till poolen lite grann. Det är ganska många här så jag kanske inte filmar så jättemycket. Med ganska många så är det inte jättemånga men det känns ändå inte fint att filma någon när de badar om inte de är bekväma med det. Däremot så är det massa stolar som inte har någon sol och det är vad vi vill. För nu orkar inte jag med sol. Imorgondagen blir lång hörni. Men nu ska vi i alla fall bada för vi gick och hämtade handdukar direkt. Så att vi har någonting att lägga på men som ni ser här så är det massa tomma i skuggan. Alltså det är ju inte jättemycket folk som ni ser. Men det känns ändå inte schysst att filma alla när de badar om de inte vill det. Så bada, läsa lite, ta det lugnt en stund. Klockan är 5 typ. Strax efter 5 faktiskt. Vi har haft en helt fantastisk dag om inte jag sagt det nog alltså. Helt fantastisk dag. Så det känns jättebra. Så nu ska vi bada lite. Sen ska vi äta middag. Jag och Fredrik pratade om vi kanske skulle gå iväg till en av de andra restaurangerna idag. För att det är ändå sista kvällen. Och det känns så sjukt, det är redan i sista kvällen, vi kom ju precis. Men jag längtar jättemycket efter hunden och jag sa det på min Instagram igår kväll. Att nu börjar klia mina fingrar, nu vill jag jobba. Jag längtar efter att få hem och jobba och skapa content och hänga med och prata med er. För jag vet inte ens när jag hade en sån här radio silence sist. Så det känns så bra, nu ska vi bada. Nu håller vi faktiskt på att packa lite grann. Vi ska ju åka imorgon och vi åker inte först imorgon kväll. Men vid lunch imorgon så ska vi checka ut. Sen har vi tillgång till resorten men inte rummet. Så vi håller på att packa ihop lite saker. Du vet, slänger lite så. Så det ska vi hålla på med en liten stund nu innan vi ska gå till middagen. Och inte orka mer. Här är en väska. Den ser fullare ut än vad det är. Det är bara för våra jackor ligger innanför. Här är en väska till. Här är alla grejer som vi antingen ska ha imorgon eller idag. Eller som jag ska på mig. Fredrik har gjort en hög här inför resan. Och sängen och så. Det är lite små grejer kvar liksom. But we're done. We're done. Oh no, we're going home. Nu ska vi gå ut och käka. Det ska vi. Syns i hans bild. Ja. Vi ska ut och äta nu. Så nu gör vi det.
2000 years later. Hej hörni, god morgon. Nu är det våran sista dag på Zanzibar. Hur känns det, Fredrik? Ja, jättetråkigt. Ja, lite va. Jag är dock otroligt pepp på att få gå till hunden. Vi har plockat ihop de sista grejerna nu i rummet. Nu är typ allt färdigt. Ja. Det är bara liksom det vi ska använda nu liksom. Jag har tagit på mig bikini direkt. För vi ska ju gå och få, om ni var med tidigare vloggar och tittade så fick vi en massage på köpet typ. Och den ska vi göra idag. Jag har skitont efter förra. Efter förra massagen, men jag ska be om en super soft. Så nu ska vi äta frukost och det blir sitta frukost på sandbar. Men det blir jättebra. Så nu, jag längtar jättemycket efter att åka hem till min hund. Så att jag kan inte säga att jag ärligt talat är så himla ledsen att jag ska åka hem. För att just nu tänker jag bara hunden. Men det blir en hel dag här. Ni ser inte ett dritt jorda. Poolen innan vi ska åka hem. För vårat flyg lyfter inte förrän 23 och något ikväll. Men nu frukost. Sista frukosten på Zanzibar. Okej, jag ska inte säga så här hela dagen, jag lovar. Men Fredrik har mixat det upp igen. Lite bröd, lite... Är det en samosa där i mitten? Ja, det är en vegetarisk samosa. Mm. Pinapple. Jag har tagit en våffla. Lite bröd. Vattenmelon. Jag är inte lika äventyrlig som min fästman. Mm. Nu har vi ätit färdigt och nu ska vi gå iväg och få massagen som vi pratade om. Och som sagt, jag har skitont i min rygg efter förra massagen. Så jag vet inte hur det här ska gå till riktigt. Men jag ska säga dig det att de får vara fan supersoft. Men det blir säkert jättebra. Så nu ska vi gå och få det, packa upp våra sista saker och sen checkar vi ut. Hur sjukt, Fredrik? Ja, sjukt. Så sjukt. Ja, hej då bombnedslaget. Det var ett väldigt fint rum vi har haft, eller hur, Fredrik? Mycket fint. Nu... Är vi redo att åka? Fast det är många timmar kvar. Vi har en hel dag framför oss. Mat. Bada. Sola. Läsa. Bra. Nu ska vi plocka ihop alla våra saker. Och gå. Hejdå. Bye. Vi ligger här vid poolen nu. Eller jag ligger i en sån här solbädd. Och nu kom Fredrik springande för han fick ett mail. Om att vi kunde uppgradera jättebilligt till business class här på vägen hem. Och det gör mig glad. Så det ska vi unna oss. Vi har faktiskt ganska mycket kvar ifrån vår resekassa. Så vi tänkte definitivt att vi skulle unna oss lite. Lite. Amazeballs. Business class for going home. Yeah. Klockan är nu 18.13, jag har typ inte filmat något idag för vi har inte gjort någonting. Vi har badat, sen har vi legat i de här sängarna, samma ställe hela dagen. Och om ungefär lite mer än en timme så kommer våran transfer till flygplatsen. Och jag är så himla taggad på att få åka hem. Det är skitlångt kvar, vi är hemma om typ ett dygn. Och it's gonna be a long one, men jag är ändå så taggad. Så Fredrik och byter om nu till sina reskläder, sen ska vi packa om väskorna lite grann. Och sen så ska vi åka hem. Eller jag ska också byta om givetvis. Vi ska äta mat också innan vi åker härifrån. Och sen ska vi åka hem. Det känns så bra nu. Alltså jag älskar den här resan, har varit helt fantastisk. Men jag är så trött nu. Och jag vill bara hem till min hund. Det är allt jag vill just nu. Men det kommer bli så bra. Nu står jag och Fredrik och väntar på middag. Om 30 minuter kommer transfern. Ja. Så vi ska äta. De har inte riktigt börjat släppa in än. Men vi ska skynda oss att äta lite. Sista middagen på resorten. Mm. Sista middagen i Tanzania. I Zanzibar. Ja, i Zanzibar. Mm. Flygplatsen, här borta står våran, nej han har nog redan hunnit åka. Nu är vi i alla fall på flygplatsen. Och, I'm excited. Nu har ju vi uppgraderat till business. Så nu blir det väldigt lyxigt här inne tror jag. Alltså med andra ord, vi får sitta någonstans med AC. Men från och med nu så är det masker på. Och som sagt, nu ska vi hem. Om typ ett dygn är jag hemma med min hund, eller hur Fredrik? Ja. Ja, ja!
jag har fått stämpel i mitt pass. Jag får inte filma vid säkerhetsgrejen och sånt. Men nu är vi inne. Incheckade, vi åker 22.30. Det är typ om 2 timmar, eller? Fredrik? Ja? Is it 2 hours? 23.15 går vi. Nej, ja, men 22.30 får vi bo där. Ja, då bor vi. Mm. En och en halv timme. Så nu ska vi gå. Oj, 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 vilken dålig. Jag undrar om inte den här kameran har fått sin liten smäll under den här vloggmånaden, tänkte säga veckan alltså. När vi är i alla fall på väg hit, vare sig den hittar fokus eller inte. Alltså jag börjar bli så trött nu, klockan är 22.18. Vi sitter här nu. Och det är dags att boarda snart. 22.30 stod det på den där, men nu står det boarding borta på skylten. Så jag tror att vi kan börja åka snart. Åh, så skönt, så fort vi kan sätta sig så kan man ju typ chilla lite. Börja... jag vet inte, det känns jättebra. Jag är så taggad på att komma hem nu. Alltså så taggad, jag vill bara komma hem. Nu är vi på flyget. Här har vi våra businessplatser. Alltså det här blir typ den enda gången i livet man får resa så här fint, hörni. Nu håller alla på att gå på, så jag ska inte filma för mycket för jag ska äta och sova. Okej, vi har inte lyft än. Och vi har fått en liten Pepsi och så. De håller bara på liksom och laddar upp resten utav. Det här är menyn. Och jag hade inte tänkt att äta så mycket för att jag vill bara sova nu. Så att jag får sova så mycket som möjligt av en resa. Så att jag kan göra vad jag vill nästa liksom. Men det här var så mycket god mat på den här nu. Roasted pepper och tomato soup alltså. Det här är så mycket, kolla bara efterrätterna. Jag vill ha en av varje, du får ta en av varje för det ska jag äta din. Det blir väl bra. Känns det bra? Vi får ju ta av ansiktsmaskerna givetvis när vi dricker och äter och så. Vilket typ är hela tiden faktiskt för att vara business. Gud vad skit det är under naglarna. My god. Så är det. Så nu är vi igång. Det här planet är typ lite som en blandning mellan de två förra. Inte riktigt, jag tror att det är som flyget mellan Doha och Zanzibar sist. Men det är lite nyare, tror jag det. Nu ska jag också välja mig en film. Oj, jag har redan valt en film tydligen. Det var inte meningen. Jag ska välja mig en film att titta på. Kanske en Marvel eller två. Vi skulle precis lyfta när de tvärnitade. Och något, jag vet inte vad de sa, inte det specifikt. Något är fel på planet typ i alla fall. Så de skulle, vi körde tillbaka nu till banan. Och de ska kolla vad som är fel. Man kan ju hoppas att det är någonting som de kan fixa. Annars så är vi nog kvar här natt. Gissar jag. Det finns ju inte direkt några fler plan här. Så det blir spännande. Låt oss hoppas att det är... att det inte är någonting stort liksom. Okej, klockan är 01.55. Vi skulle alltså ha lyft 23.20 kanske eller något sånt. Och som ni förstår så kommer inte det hända. Eller det har inte hänt då. Klockan är strax 2. Vi sitter kvar på flygplatsen. Vi har inte rört oss. Jag är jättehungrig för att maten är ju inte först vi flyger. Det är först vi lyfter. Och jag är jättetrött. Men jag kan inte somna heller för att de väcker oss lagom tills vi ska lyfta. Så ja, vi får se hur det blir helt enkelt. Jag är lite orolig över våra nästa flyg. Alltså det kommer inte hända. Vi hade en 2 timmar och 25-35 någonting jag kom då transit. Och det är typ snart vad vi har suttit här extra. Så vi får se vad Qatar löser hos oss. Fredrik är fortfarande så här positiv. Och säger att det löser sig. Han sitter och tittar på, jag tror att han tittar på Fast and the Furious. Jag har strax sett klart hela Chang-Chi sen vi satte oss ner. Och det var väl kul. Men ändå inte så jättekul. Så vi får se, det blir säkert jättebra. Vi står på flygplatsen nu. Som ni förstod, eller jag har inte vloggat någonting på flyget. För att jag fixade inte det. Vi gick på, vi lämnade klockan 3 eller? Ja. Zanzibar klockan 3. Det är alltså 3 och en halv timme sent eller? Typ. 3 timmar 45 minuter sent. Ja, 3 timmar och 45 minuter sent. Vi fick ingen bra förklaring. Men det är ju viktigt att, eller det är ju bra att de kollar de grejerna som är fel på flyget liksom. Det är ju inget konstigt, men ändå man är trött. Det betyder givetvis att vi har missat våran transfer. Och det betyder att vi inte heller kommer hem idag antagligen. Vi får se vi får se vad det blir helt enkelt. Vi står nu i kö typ så här för att få hjälp då med att, jag vet inte, kan man kalla det boka om eller? Ja, de löser i alla fall någonting åt oss. Så här får vi stå. Jag som bara ville hem till min hund. Men ja.
Okej, vi fick faktiskt ett flyg. Vilken tid? 01:35 tror jag. Ja. Så vi landar då i Köpenhamn typ 6:30 imorgon bitti. Så nu får vi tillbringa hela dagen här. Men vi har i alla fall lounge. Okej, vi har fått tillgång till loungen. Vi är typ så här, allt är färdigt. Nu ska vi till foodcourten som är här och äta så jävla mycket mat, för jag är så jävla hungrig och grinig och trött. Och Fredrik är långsam. I don't like that. Alltså det är inte läge. Det är du som är långsam, du stannar vid bakom mig. Pizza och pasta. Sushi. Vad är du sugen på? Fredrik tog ramen. Och jag tog kyckling någonting, väldigt oklart. Nu sitter vi här i loungen. Det är inte en skön plats ledig på den här loungen. Alla typ så här mysiga fåtöljer och sånt. Jag ser inte filma en massa folk, men de är upptagna. Så det är bara såna här hårda stora affärer. Jag köpte ett 48-pack toffifee. Fuck it. Lite dricka. Och nu ska vi försöka överleva dem typ, vad kan det vara? 12 timmar kvar? 14? 11, woo! Okej, det här är ingenting för den som är klaustrofobisk. Jag och Fredrik står här, vi får knappt plats. Vi har hyrt en sån här typ, vad kallas det? Sleeppod? Sleepingpod? Ja, sleepingpod. Och det är för att vi ska kunna sova några timmar nu. Alltså jag har inte kunnat vlogga något idag. Klockan är ändå typ 15, kanske? Mm. Och jag har inte kunnat... 15:30. Jag har typ inte kunnat vlogga något idag, så ni förstår inte hur trött jag är. Och grinig och hungrig och bla bla bla. Men nu ska vi sova, så jag och Fredrik har varsin liten säng. Och jag ska titta på någonting och sova. Och den här har vi nu i 6 timmar. Så det vi gjorde på vägen hit nu medan vi bokade den här då, var vi köpte ett par solglasögon till Fredrik. Fredrik tog sönder sina Ray-Bans nu när vi var iväg. Så, alltså de har varit, han har haft dem jättelänge. Vad sa du, 8 år? 10 år? Ja. Typ lika länge som jag och Fredrik har varit tillsammans har han haft dem. Så det var dags att byta ut dem ändå, men han gick på dem. Men ni satte du på dem? Jag satte mig på dem. En dag här nu. Men nu ska vi sova. Vi hörs sen. Alltså den här resan går sådär bra för mig alltså. Klockan är 17:43. Och jag... ja, jag fick gå ut ifrån den här lilla kuben som vi hyrt. För jättemycket pengar. För att jag ville sova, för att jag var håller på att dö. Direkt när vi kom dit så somnade jag 30 minuter. Sen vaknade jag av att det är ganska lyhört liksom i de här små kuberna. Och jag, alltså jag kunde inte slappna av. Och sen började jag tänka, på att vi låg i typ en sån här bankbädd. Du vet att man, Fredrik låg över mig och jag fick panik, ja, jag kunde inte. Så jag gav upp nu, jag fick i alla fall sova en halvtimme. Nu är jag liksom vid alla butiker, alltså det är precis här, alla butiker är liksom precis vid det här sleeping-grejen. Så nu tänker jag att jag ska först gå, jag vet att det finns en Starbucks här. Och jag tyckte att vi såg den förut. Så jag ska först gå och dricka en väldigt god kaffe. Och sen så ska jag kolla lite butikerna, tänker jag. Jag får bara finna mig i att jag kommer vara skittrött och må jättedåligt. Men alltså jag har utsatt mig för så mycket nu. Senaste dagarna känner jag att där ligger Starbucksen. Så mycket senaste dagarna och jag är så skör psykiskt. Jag fixar inte det här att ha dålig sömn och dålig, du vet, aptit och så. Men där borta ligger Starbucksen på hörnet. Så jag ska gå dit bort och sen så får jag vänta in Fredrik. Han tog sin medicin, för han käkar egentligen sömntabletter. Eller det gör han. Och han... Han tog en halv dos och den verkar i 5 timmar. Så att Fredrik får helt enkelt sova. Jag smög ut så gott jag kunde, han vaknade, men jag smög ut så gott jag kunde, lämnade alla våra saker där. Så möter jag upp honom här vid 9-tiden typ när han är redo att gå upp. Hej på er. Väldigt mycket hoppande här sista dagen, men alltså det har inte varit läge att filma. Mått skit. Som ni hör är jag lite snorig. Och det är ju inte så jättelovande. Men nu sitter vi på Köpenhamns flygplats och jag vill bara tacka för den här vloggveckan kan vi väl kalla det. Tack för att ni hängde med i vloggarna. Jag hoppas att ni är taggade på vanlig content efter nyår. Och så ses vi helt snart. Hejdå!